For tre veker siden tog de SM-guld. Nu går Malmö FFs A-lag på ett välförtjänt jullov. Under sex veckor ska de vila upp sig och tänka på annat. Vi ska ju fortsätta träna lite grann ändå, fast att vi är lediga. Men framförallt umgås med familjen. Sen blir det en vecka till Sälen också, över nyår. Är du en bra skidåkare? Hyfsad i alla fall. Det var länge sedan jag åkte, men jag åkte rätt mycket när jag var yngre. Så det sitter väl fortfarande i, tror jag. En och en halv månad ledigt. Vad ska du göra? Jag ska gifta mig och sen ska jag åka på semester i Mexiko. Vad heter den lyckliga? Gabriela. Tre veckor har gått sedan guldet. Har du hunnit smälta alla känslorna? Ja, man har ju smältat det, men det är fortfarande fantastiskt att se när man har SM-guldet där hemma. Det är en fantastisk känsla. Du, har något riktigt fint bröllop och god jul. Tack så mycket. God jul på dig med. Sista träningen spelade MFF-arna gåfotboll, one touch, basket och vanlig fotboll. Och precis som i en skolklass som ska gå på lov var det mycket fniss och skratt den sista lektionen. Jag är med!